Hej Baberiba, allt det bästa från första säsongen, nu på DVD. Alla har vi våra dagliga rutiner. Varför inte göra Becell Proaktiv yoghurtdryck till en av dina? Den innehåller växtsteroler som sänker kolesterolvärdet. Becell Proaktiv yoghurtdryck. En om dagen, det räcker. Becell Proaktiv. Det är kul att skaffa ett nytt kök, men ibland kan man behöva lite hjälp. Med sånt här grovjobb till exempel. Eller hjälp med att planera köket. Eller när du inte har tid. Därför lanserar IKEA kökshjälpen, så att du kan få hjälp när du behöver det. Bra va? Lipton White Tea. Så sällsynt att det bara plockas några få dagar om året. Liptons pyramid är löste i tepåse. Våren börjar inomhus. Och nu får du Plantagens fröpåsar för 3,95 styck. Tre påsar blomjord för 49,50. Du får även 20% rabatt på alla lerkrukor och fat. Välkommen till Plantagen. Holy Mother of Cheese. All the cheese has been stolen. Where's Mouse Man and his sidekick Cheddar Boy? Mouse Man, what's that? I and the Frenchman have all the cheese. No, that could stop the production of the new Flaming Hot Cheese Crunchers. I don't care. Say goodbye. Will they save the cheese? Buy the new Flaming Hot Cheese Crunchers while you can. Nu är Julas vårkatalog här med till exempel väggslangvinda för 495 kronor. Mer än 300 sidor lågpriser för hemmafixare och proffs. Besök ditt julavaruhus eller jula.se. När din lilla tiger utforskar den stora världen är det viktigt att ha ett tryggt hem som väntar. Ett hem som ger honom allt han behöver och tycker om. Och med de nya recepten är maten i Viskas portionspåsar ännu godare att komma hem till. Viskas, om katten själv får välja. Och det är Thomas som lägger första stenen. Henrik kopplar av med en kopp kaffe och en kubb. Det är ju så att Lag Väst har valt att inte sopa själva, utan istället anlita svart städhjälp. Irina heter hon, trevlig tjej från Krakow. Missa inte tvekampen i curling i säsongstarten av Time Out. Torsdag klockan 8 i TV4.